Älgafallet, eller Älgofossen som den är känd för hos våra grannar, är ett vattenfall som ligger precis på gränsen mellan Norge och Sverige. Med en fallhöjd på 46 meter så är Älgafallet Bohusläns högsta vattenfall. Området nedanför vattenfallet är handikappanpassat, med en spång som leder över vattnet. Det går att ta sig hit på både norska och svenska sidan. Dock kan det rekommenderas att parkera i Norge utanför Vassbotten, då det finns bra plats för både bil- och bussparkering. På svenska sidan finns det endast två små fickor längs en grusväg. Men har man mer spring i benen så kan man även vandra hit. Både Bohusleden och kuststigen slingrar sig förbi fallet. Det enda kanske negativa med platsen kan vara det grå pelare som sattes upp 2018. Det är lampor för att lysa upp vattenfallet på nätterna. Flera har uttryckt sig om att man har fördärvat den mäktiga naturupplevelsen med en modern och opasslig inramning och tycker att man ska återställa det naturliga intrycket vid Älgafallet. Men trots detta besöker tusentals människor vattenfallet varje år. Vattenflödet kan variera med årstiderna och under de vattenrika perioderna på vår och höst är Älgafallet en stor besöksattraktion i norra Bohuslän.